Man får allt från de här personerna som tror att de har sett det i tvn så de kan komma fram och bara förslå raka puckar vad ni ska hem och göra direkt som jag tycker är både pinsamt för dem, generande för mig och patetiskt egentligen. Sen man får de här underförslag förslag som är kan du komma hem med mig och min partner och det tycker jag det är bara skratträttande. Det har jag skrattat ganska gott när man är ute. Sen får man det här kan du vara min försökskanin. Jag har aldrig varit med en kille tidigare och det tycker jag också är lite pinsamt för dem. När det händer, det första reaktionen för mig är att tycker synd om den andra personen när de kommer med sin udda Sen börjar jag skratta, sen ber de mig fuck off. Det är det enda man kan göra för det är så patetiskt egentligen. Vad säger de då? Visa förstår direkt att de har gått över gränsen med mig och de bara backar och sen vissa tycker att jag är oartig när jag svarar sådär. Men att tycker att jag är oartig när du har precis frågat mig om jag kan komma hem och lägga med din pojkvän. <laughs> jag fattar inte vilken planet folk bor på.